Vid sidan av e-posten så kommer OneDrive att vara det näst viktigaste verktyget. Det fungerar ungefär som en Office på en USB-minnepinne, men den finns med dig var helst du loggar in. Och du använder den på olika sätt. Det enklaste sättet är att du går till Nytt, Skapa ny fil. Nu har du alltså skapat ett Word-dokument som heter Dokument. Vi ska döpa om det. Och den är hela tiden sparad. Vi går tillbaka till OneDriven genom att klicka på användarnamnet. Och nu ser du att din fil finns här. Ett annat sätt att använda OneDrive är att använda ladda upp. Och då kan du ladda upp ett dokument som du har gjort tidigare. Och nu fick du det dokumentet uppladdat till molnet och du kan använda det varifrån som helst. Det tredje sättet att använda OneDrive är att använda den fulla versionen av Word. Du ska försäkra dig om att det är du som har loggat in på Windows-datorn och att det är ditt konto och din e-post som syns här. För Windows använder den, Office använder den och också Office 365 använder det. Och det här ska stämma överens om man ska arbeta utan problem. Nu är jag i Word. Jag öppnar ett nytt dokument. Och jag ska spara den. Så jag går till File och Save. Och här har jag då olika alternativ. Först kommer sidhelheter. Det vill säga om jag gör material för webbplatser i Office 365. Så då använder jag mig av det här. Om jag har personliga OneDriven i bruk, så då använder jag den här. Den här tredje OneDriven som finns här, så den används ifall jag vill lägga till en Hotmail eller Microsoft Live-konto. Nu går jag till den senaste mappen och den öppnar en mapp på min dator där också alla dokument finns sparade. Och jag sparar uppgift 1, 2, 3 här. Och den kommer också att föra över den till min OneDrive. Eftersom jag i Office inte var inloggad som Oppilas 1 utan som Peter Ahlros så hittar jag uppgift 1, 2, 3 just här. Jag kan hantera de här dokumenten på följande sätt. Om jag redigerar egenskaperna så kan jag namnge den på nytt. Och också lägga till en rubrik. Här kan jag även ta bort objektet. Det har många dokument så vill jag skapa mappar för dem. Och det gör jag så här. Välj nytt. Ny mapp. Den här mappen är låst och kan endast nås av mig. För att sätta dokument i mappen så tar jag tag i ikonen, trycker hålla ner och släpper. Och vill jag dela
den här åt vem som helst som har länken, så drar jag och släpper den i mappen. Nu är alltså innehållet i den här mappen tillgänglig för vem som helst.